Det är en halv där. En halv där. Nu står vi. Stopp. Loggan står nu i 15 sekunder.
aldrig klaga på något. Nej. Nej, alltså det var helt... Det här är ju varit väl genomfört och fantastiskt fin häst, bra sele, fin vagn. Och han var ju väldigt lugn och sansad och han spände för och spände ifrån. Han är ju perfekt i halter. Han har en fin vilja, bra teknik. Och ett väldigt fint temperament, samarbetsvilja. Det här är ju så här, den här hästen, han gör ju väldigt reklam för nordsvenska hästar i skallen så att säga, va? Det är, ändå är han ju inte död. Aha, det är tillbaka igen som jag sa. Lite Emil sådär, va? För att många hästar som ska köras, de är ju nästan hjärndöda så här. De står ju bara och tänker ta mig härifrån, va? Men det gör ju inte han, utan han är ju positiv. Så att han får 9 för anspänning och frånspänning. Han får 9 för igångsättning, dragteknik och vilja. Han får 9 för halter. Han får 6 för ryggningen. Och 9 för temperament. 42. Och då står det här alltså, selens anpassning och kuskens inverkan. Utmärkt, tack Lisa. Bra gjort.